Då har vi kommit fram till den del av min inspelade lektionsserie här om straffrättsliga påföljder som handlar om rättspsykiatrisk vård. Jag har ju tidigare sagt att vi har två straff i Sverige, alltså två straff som framgår av brottens olika straffskalor, nämligen böter och fängelse. Men vi vet ju sedan tidigare att domstol kan välja andra påföljder. Och det är då de så kallade övriga påföljderna inom det bredare begreppet straffrättsliga påföljder. Begreppet straffrättsliga påföljder inkluderar då straffen men också övriga påföljder. Och vi har pratat om, det beror lite på vilken ordning man tittar på det här i såklart, men i min lektionsserie så har jag också inspelat om de övriga påföljderna villkorlig dom och skyddstillsyn. Rättspsykiatrisk vård då, vad är det för någonting? Jo, det är tvångsvård för allvarlig psykisk störning. Det är viktigt att lägga till här att det är tvångsvård. Det finns ju annan psykiatriskt, alltså annan psykiatrisk vård såklart. Mer eller mindre frivillig psykiatrisk vård. Man kan antingen frivilligvårdas helt och hållet, det vill säga att man säger hej, jag behöver nog hjälp, eller så kan man tvångsvårdas på grund av att man är en fara för sig själv eller andra och inte samtycker till vård. Men inte då för att man har begått ett brott. Det som kallas rättspsykiatrisk vård, det är när man har begått ett brott under påverkan av en allvarlig psykisk störning. Då kan man välja den här påföljden. Så att i Växjö till exempel, där jag befinner mig och spelar in det här, så har vi en sån här rättspsykiatrisk regionklinik som då har hand om många som har dömts till påföljden rättspsykiatrisk vård. Men så vårdar man också då, inte på samma avdelningar kanske, jag kan inte det där 100% säkert, men det finns ju också vård av mer frivillig karaktär eller övrig tvångsvård, men som alltså inte bygger på att man har begått ett brott. Det jag pratar om här, det är den typ av påföljd som man får om man begår ett brott under påverkan av en allvarlig psykisk störning. Precis som med de övriga påföljderna som vi har pratat om här, alltså villkorlig dom och skyddstillsyn, så kan man från domstolshåll bara välja den här påföljden om man, och då menar jag såklart domstol, om domstol gör bedömningen att här är ett brott som har ett så pass högt straffvärde så att man ska välja påföljden fängelse egentligen. Vissa brott har ju liksom en straffskala som sträcker sig från både böter upp till fängelse, och då kan ju domstol välja böter. Om domstol kommer fram till att men här räcker det med böter, det här är inte så pass allvarligt, här är inte så pass högt straffvärde så att vi ska tänka på att komma upp på fängelsenivån här, utan det räcker med böter. Ja, då väljer man inte rättspsykiatrisk vård. Men om man gör bedömningen att det här har nog ett så pass högt straffvärde så att här finns det möjlighet att utdöma fängelse, då kan man välja rättspsykiatrisk vård som påföljd. Och det står så här att man får, att domstol får utdöma rättspsykiatrisk vård. Vi tittar lite grann på 31.3, första stycket här. 31. Vilket kapitel är jag i? Oj, det var långt. Jag gör så här istället. Nu hände något konstigt. Så, 31.3. 31.3. Om det bedöms med hänsyn till brottets straffvärde eller art eller den andra. Nej, det var inte alls rätt. Jag var på fel kapitel. Jag är på 32. Förlåt. Där. Lider den som har begått ett brott för vilket påföljden inte bedöms kunna stanna vid böter av en allvarlig psykisk störning, får rätten överlämna honom till rättspsykiatrisk vård. Här står honom, det gäller såklart henne också. Eller oavsett vem, vad man själv definierar sig som såklart också. Ja, får
Det betyder ju då att enligt det här lagrummet så måste domstol inte välja rättspsykiatrisk vård för en person som begår ett brott där man bedömer att det här kan ge fängelse, men gör det under påverkan av en allvarlig psykisk störning. Här står det bara att domstol får istället välja rättspsykiatrisk vård om domstol vill. Längre fram här så kommer jag att prata om i de delar av den här inspelade lektionsserien som handlar om val av påföljd. Så kommer jag att prata om när, vad är det som talar för att man ska välja olika påföljder? Och då kommer vi lära oss att domstol inte bara får utan ska som huvudregel välja rättspsykiatrisk vård om straffvärdet är så högt så att man annars hade utdömt fängelse och den åtalade då har begått brottet under en allvarlig påverkan av en allvarlig psykisk störning. Däremot så står det faktiskt inte att de måste, utan här står det får. I de delar som handlar om val av påföljd, som vi ska titta på sen, där står det att man ska i första hand välja, men faktiskt inte måste. En annan del i den här lektionsserien där jag pratar om den historiska utvecklingen av de straffrättsliga påföljderna i Sverige så kommer jag att prata om någonting som hette fängelseförbud, som var ett direkt förbud att välja fängelse om den som har begått ett brott led av en allvarlig psykisk störning vid tidpunkten för brottsligheten. Riktigt så förbudsaktigt mot att välja fängelse är det faktiskt inte längre, utan det finns möjlighet för domstol att i vissa situationer, trots att en person lider av en allvarlig psykisk störning, faktiskt välja fängelse istället. Men det kommer jag återkomma till när vi pratar om val av påföljd sen. Vi ska lära oss lite mer. Här står, som ni såg, så är det inte jättemycket i det här kapitlet om överlämnande till särskild vård, utan det är egentligen den här paragrafen som är mest relevant för det här med rättspsykiatrisk vård. Vi har en annan lag också som heter lag 1991:1129 om rättspsykiatrisk vård. Den innehåller då fler detaljer kring det här med rättspsykiatrisk vård. Tycker du att det här är spännande och intressant så får du gärna gå in och läsa i den där. I min presentation här så har jag bara hänvisningar till brottsbalk. Så för de elever som är mina i min undervisning så använder jag brottsbalk som utgångspunkt när jag jobbar med det här arbetsområdet och när jag examinerar det här arbetsområdet. Tills något annat meddelas såklart, för jag kan ju ändra mig på den punkten, men som utgångspunkt så använder vi oss av brottsbalk. Däremot, som sagt var, om man tycker att det är spännande och vill veta mer om den här påföljden som många faktiskt är väldigt intresserade av att förstå sig på, så rekommenderar jag den här lagen då från 1991. Då googlar ni bara på lag om rättspsykiatrisk vård så kommer ni hit. Delar av det jag pratar om här nu kommer därifrån, men jag hänvisar inte. Vi kan väl se om jag kan kanske gå in och visa er bara för av intresse. Hur länge pågår vården? Ja, max 4 månader, och det låter ju lite konstigt. Och det stämmer inte riktigt heller, utan som utgångspunkt så börjar man där i att den dömde ska vårdas i max 4 månader. Men sen ges möjlighet att förlänga det här med 6 månader i taget om vårdande läkare då tycker att här behövs det en förlängning för att den här personen är inte frisk, tillräckligt frisk för att släppas ut igen i frihet. Så man har möjlighet att förlänga det här. Rättspsykiatrisk vård är liksom inte en påföljd som sak, alltså som är tidsbegränsad egentligen, utan den tidsbegränsas på något sätt här, men som ni ser så finns det möjlighet att förlänga det här. Då gör man en ny omprövning då för att se om det behövs såklart. Och patienten som man kallas om man är dömd till rättspsykiatrisk vård, så kallas man för patient. Patienten ska skrivas ut från den här vårdande enheten då när chefsöverläkaren inte längre anser att vårdbehov finns. Så döms man till den här påföljden, då hamnar man liksom i händerna på vården. Och då är det upp till vården att avgöra när man ska släppas.
Det finns inget datum då du automatiskt släpps. Ibland så tänker ju folk att det här är en väldigt lindrig påföljd för att man kommer ut väldigt snabbt. Ja, man kan ju göra det som ni ser här. Man kan ju också sitta hur länge som helst hela livet för det finns ingen bortre tidsgräns. Man kan ju liksom förlänga det här hela tiden om vårdbehov fortfarande finns. Då är det chefsöverläkaren som bestämmer när det är dags att släppa. Däremot så är det nog inte helt ovanligt, eller jag skulle tro att det är ganska vanligt, framförallt vid lite grövre brottslighet, att man från rättens sida, från domstols sida då, alltså väljer att kombinera den rättspsykiatriska vården med någonting som kallas för särskild utskrivningsprövning. Och då är det så att då tar man ifrån chefsöverläkaren möjligheten att själv bestämma när patienten ska skrivas ut. Utan då säger man att ja, den här patienten ska såklart vårdas så länge det finns behov. Men när man ska ompröva det här, då är det inte chefsöverläkaren som bestämmer, utan då är det förvaltningsrätten. Alltså den förvaltningsrätt som gäller där den här personen då. Där den här frågan ska prövas. Då är det den förvaltningsrätten som avgör fall man ska skrivas ut eller inte. Alltså inte bara då den vårdande instansen som bestämmer det här. Och det kan man ju fundera lite grann på varför den där möjligheten finns med särskild utskrivningsprövning och faktiskt också används ganska mycket. Om man tänker sig att det här är en vård, bara vård, och det ska liksom vara helt i den vårdande instansens makt att bestämma när det är dags att släppa fri. Då kanske man inte gillar det här med särskild utskrivningsprövning riktigt. Om man däremot tänker att men det här är ju vård visserligen, men det är också en viktig påföljd. Alltså inte ett straff, för det är inte ett straff, men det ska fungera som ett straff. Det ska kännas som ett straff också. Och då kanske man tenderar att tänka lite mer på att men då är det ju inte de vårdande som ska bestämma när man ska släppas fri, utan då är det ju rättsinstanserna, i det här fallet förvaltningsrätten, som ska bestämma det. Så särskild utskrivningsprövning är nog ganska vanligt vid lite grövre brottslighet, lite allvarligare brottslighet, där det också bedöms som att det finns en risk för att den dömde ska återfalla i brott. Så tror jag till och med att det står formulerat här i 31 3 andra stycket. Vi ska se, det var fel lag. Har brott begåtts under påverkan av en allvarlig psykisk störning får rätten besluta att särskild utskrivningsprövning enligt den här lagen som jag pratade om nu då nyss ska äga rum vid vården. Om det till följd av den psykiska störningen finns risk att han återfaller i brottslighet som är av allvarligt slag. Och då har vi de bestämmelserna som sagt var i den här lagen då. Ja, ni får gärna scrolla er igenom här, men kommer till de här bitarna vi pratar om här nere från 12 paragrafen och framåt. Om man vårdas utan särskild utskrivningsprövning. Det här med vid särskild utskrivningsprövning har vi nog också här någonstans. Det har jag inte i huvudet just nu. Jag pausar och kollar lite. Här hade vi det. Det var ju till och med en tydlig rubrik, så jag fattar inte hur jag kunde missa det med min scrollning här. Jag har inte jobbat så jättemycket med den här lagen om jag ska vara ärlig, utan jag utgår oftast ifrån brottsbalken när jag pratar om det här. Men här hade vi en rubrik, särskild utskrivningsprövning, 16 paragrafen och framåt. Här har vi en fråga om särskild utskrivningsprövning prövas av förvaltningsrätten efter anmälan av chefsöverläkare eller efter ansökan av patient. Så här har vi nog bestämmelserna utan att jag kan dem i detalj vad gäller då beslut om särskild utskrivningsprövning och beslut om att då skriva ut någon ifrån rättspsykiatrisk vård med särskild friskrivningsprövning. Så då går vi tillbaka till min lilla presentation här. Alltså, ingen bortre tidsgräns egentligen, utan det är då upp till förvaltningsrätt att fatta beslut om när det är dags att släppa. På inrådan såklart och i samtal såklart då med vårdande instans, chefsöverläkaren där. Ja, en liten diskussionsfråga.
har jag haft i mina övriga inspelningar här om straffrättsliga påföljder också. Det här tycker jag själv är ganska intressant. Bör en psykiskt sjuk person som inte kunnat inse konsekvenserna av sitt handlande kunna anses ha haft uppsåt? Alltså, ni får jättegärna diskutera rättspsykiatrisk vård ur ett annat perspektiv också, det vill säga för- och nackdelar ur olika straffrättsideologiska perspektiv och så vidare. Men här tänkte jag mig att jag tycker att det är så spännande att tänka att i Sverige så är det så att av brottsbalkens första kapitel, andra paragraf eller vad, så framgår det att en gärning är ett brott bara om det begås uppsåtligen. Och sen så finns det då andra bestämmelser som att man kan begå brott av oaktsamhet och så vidare också. Men om vi tar mord till exempel så är det ett uppsåtsbrott. Och om man lider av en allvarlig psykisk störning som påverkar ens förmåga att fatta rationella, väl övervägda beslut, kan man då anses ha haft uppsåt? Om du till exempel lider av en så pass allvarlig psykisk störning så att du har vanföreställningar, du tror att du är jagad av demoner, och så vänder du dig om och börjar slå på de här demonerna. Det visar sig att det inte alls är demoner utan det är verkliga människor som förföljer dig. Kanske är de som kanske är läkaren som ska vårda dig på grund av ditt psykiska tillstånd. Eller kan vara en polis eller kan vara någon annan. Inte vet jag, men helt enkelt, jag vet inte. Det var kanske ett dåligt exempel. Men du gör någonting som du tror är rätt, men som visar sig vara i din en konsekvens av ditt psykiska tillstånd. Kan du då ha ansetts ha haft uppsåt att, i det här fallet då till exempel, döda den personen som du trodde var någon form av demon av något slag? För om du inte kan anses ha haft uppsåt så borde du inte dömas överhuvudtaget. Jag säger inte att jag tycker att det borde vara så, men jag tänker att det är en intressant tanke att fundera på. Om man är så pass allvarligt psykiskt sjuk så att man inte bedöms kunna ta ansvar för sitt agerande, ska man då behöva ta ansvar för sitt agerande? Eller finns det situationer då man kan lida av en så pass allvarlig psykisk störning att man faktiskt inte ska ha en påföljd överhuvudtaget? Ja, diskutera det där lite med er själva eller med dem ni har runt omkring er så får vi se vad ni kommer fram till. Bra, tack!